Hej och välkomna till Komplett. Jag heter Sia och med mig har jag Peter, vår teamleader för PC-reparatörerna här i Komplett i Göteborg. Och det vi ska göra idag är att vi ska bygga ihop min streamingdator. Och den ska vi använda på fredag när vi ska streama. Där ni bland annat kan vinna ett sånt här fint grafikkort. Ni kan vinna biljetter till Dreamhack och massa annat nice. Och ja, det finns ingen annan jag hade förlitat mig på att ska göra ett superbra jobb än Peter här. Du har byggt min egen dator också och ja, många andra datorer. Det har blivit en del. Jag vill bara säga, det här kommer inte vara någon guide eller något sånt. För det vi bygger bara ihop den och visar hur fet den datorn kommer bli. Precis, så att vi tänkte bara att ni får följa med när vi bygger den. Det kan väl vara kul att titta på. Så vi har massa fina komponenter här, jättemycket röd LED och annat. Så att jag tänker att vi sätter igång direkt. Jag måste börja med att dissa det för att du inte har röd LED på ramminnena. Men det kommer bli bra ändå. Det är inte bra alls. Jag kör bara igång. Ja, så vi kör bara. Ja. Det här är en grej som är väldigt lätt att glömma att sätta in. Det första man gör innan man börjar bygga är att sätta in backplaten. Det misstaget har jag gjort och det är fan inte kul att glömma det. Bygga en hel dator under tiden jag stoppar in den här. Ja, du förstår, jag har jour vet du, så jag har gjort det här några gånger. Så ska vi fixa lite cable management här sedan. Just det, vi ska ha de här också. Här är lite fina grejer. Ja, ja! Om man inte har sleeving så kan man köpa så här separat, egen sleeving. Man kan köpa separat. Och det behöver inte vara en helmodulär nätagg eller? Nej, det här, vi har ett CX750M och det är semimodulärt. Mm. Men då är det så enkelt så att man bara pluggar på dem. Sådär, tjong, och så funkar det. Det blir lite mer kabel att trycka undan, men... Ja, men vi borde ha gått nog med space för att det ska kunna se bra ut ändå. Mm. Ja, nu har jag monterat en fläktfel. Så du måste jobba med fronten igen. Jag råkade blanda ihop lite. Ja, de ser likadana ut. Jo, de ser likadana ut, men de vi vill ha där framme det är AF-fläktar, Airflow. Mm. Så att deras jobb är att flytta mycket luft. Den som sitter där, som vi egentligen ska ha på den, är en static pressure. Okay. Som är bättre tryck för att liksom, ja, perfekt för att sätta på radiatorer och grejer. Yeah, okay. Så att, om fronten igen. Bra att veta om fläktar. Sådär, då var streamdatorn färdigbyggd och vi är redo för fredagens stream. Stort tack till Peter som hjälpte oss och alla specs och allting hittar ni här under och även länk till Twitch-kanalen samt ett schema. Så att då ses vi på fredag så ska vi ha jävligt kul.